Just Viktor och Nebil hade tidigare under säsongen hamnat i olika heta diskussioner på farmen. I slutet av säsongen skickade Viktor en känga till Nebil. Du behöver tvätta dig. Du är lortig efter allt jävla skitsnack du har kört med på den här tiden. Sitt inte och säg till Anna att, jag kör som vanligt, jag är bara mig själv. För du är inte dig själv, om du är samma här, du är omöjligt så hemma. För här har du snackat massa skit, sa Viktor till Nebil i programmet. Nebil tog det hela med ro, Viktor kom tillbaka till oss och hade ett temperament och en aura att slå sig för bröstet och visa att han skulle sätta alla på plats. Han märkte att folk var rädda, så att nej, du brukar inte bita på mig. Jag är van vid att ha småbarn runt omkring mig. Han fick styra, sa Nebil i en synk i programmet. Nu berättar Nebil hur deras relation till varandra ser ut idag, efter inspelningarna som skedde i somras. De båda farmendeltagarna är idag vänner, bekräftar han, efter att Viktor fått ur sig allt så blev vi vänner igen och satt och hade det jättetrevligt resten av dagen. Det fick tittarna inte se, säger Nebil till sajten Nyheter 24. Farmenvinnaren bekräftar samtidigt att hans relation till Viktor idag är god. Idag har vi en jättefin relation och ringer varandra en eller två gånger i veckan. Jag och min lilla vän ska ta motorcyklarna och åka för att hälsa på Viktor och hans vän som också var inne på farmen. Det ser jag mycket fram emot, säger Nebil.